hej och välkommen till Din ekonomi. Idag lägger vi fokus på bostadsmarknaden. Bland annat ska det handla om vad det egentligen spelar för roll om vi är inne i en bostadsbubbla och vad som är det senaste nytt kring amorteringskravet. Men först ska det handla om marknadshyror. Vem skulle vinna på om det infördes och vem skulle förlora? Vi tog en titt på vad marknadshyror skulle innebära på Sveriges hetaste bostadsmarknad, den i Stockholm. Bristen på bostäder är idag akut i nästan hela Sverige. Och en viktig pusselbit för att lösa problemet är hyror som bättre avspeglar vad folk faktiskt är beredda att betala, så kallade marknadshyror. Det menar flera experter EFN pratat med. Marknadshyror skulle leda till att vara en mycket större rörlighet, för mycket lättare att få tag i en bostad, och det kommer att gynna Sverige som helhet. En hel del av Stockholms lägenheter förmedlas härifrån den kommunala bostadsförmedlingen. Hyrorna varierar givetvis, men en tvåa på 65 kvadrat kostar i genomsnitt 8 000 kronor med dagens system. Men hade man infört marknadshyr hade kostnaden blivit 13 000 kronor i månaden. Det största problemet med dagens hyresystem är att lägenheter används ineffektivt enligt Boverket. Till exempel bor många kvar i stora lägenheter trots att barnen flyttat därifrån. Med ökad hyra hade incitamentet att flytta till en mindre lägenhet stärkt, och därmed hade lägenheter använts mer effektivt. Men ett ändrat hyresystem hade slått hårt mot dem som redan har det knapert. Det innebär ju framförallt att man måste tränga ihop sig på mindre yta, och den tendensen ser vi ju redan idag. Tyvärr så är det väldigt trångbott i det hyrda beståndet jämfört med det ägda. Att marknadshyror skulle svida i många plånböcker är alla överens om, och allra störst hyreshöjning hade blivit i storstäderna. Men samtidigt som det hade tvingat en del att flytta och eventuellt bo trångt, finns det också de som tjänar på det. Vinnarna är ju en ganska diffus grupp. Det är de som inte bor, om vi tänker Stockholm, som inte bor i Stockholm nu, men som skulle vilja flytta hit för de är välutbildade och skulle kunna få bra jobb eller så. Ja, när det gäller bostadsrätter och hus rusade priserna uppåt förra året. Frågan är om vi är inne i en bostadsbubbla. Den stora bostadsbristen och de höga priserna på hus och lägenheter brukar ofta målas upp som en av de största riskerna i Sveriges ekonomi. De här prisökningarna som vi har sett under senare tid. Hushållen har successivt fått mer och mer inkomster. Det byggs ganska lite, alldeles för lite. Nu är räntorna väldigt låga, och då betyder det också att man har råd med stora lån givet att räntorna ligger kvar på en låg nivå. En bostadsbubbla i den ursprungliga bemärkelsen innebär att priserna förlorar kontakten med verkligheten. Och det kan hända om marknaden spekulerar i bostäder för att tjäna pengar. En sån bostadsbubbla har jag svårt att se att vi skulle riskera i Sverige. Så att säga, där det är rent spekulativa syften till att folk köper. Och i Sverige så köper man ju huvudsakligen för att bo. Men priserna kan ändå bli för höga för att det ska vara bra för samhället. Till exempel om bostadsköparna inte klarar av en försämring av den egna ekonomin. Och det är väl kanske inte omöjligt att vi har den typen av bubbla. Med tanke på att vi haft så stora prisökningar på bostadsmarknaden kan man tycka att det är konstigt att ett fall skulle innebära så stora risker för samhällsekonomin. Det finns ju en risk då att folk har tagit på sig en för stor kostym. Alltså att man har kanske låst in sig med stora lån. Och den här typen av prisnedgång som jag pratade om, den då skulle ju bygga på att räntorna går upp. Och att man då inte har tagit höjd för det i sin privata ekonomi. Så det är i och för sig kanske inte bostadsprisernas fall som är det stora bekymret. Utan det är att man har tagit på sig en för stor ränteutgift i framtiden i förhållande till vad man har råd med. Ja, en sak som säkert kommer att påverka vad vi har råd med är amorteringskravet. Det har varit många turer fram och tillbaka. Frågan är vad som händer nu. Ingrid Eiken, vd på Mäklarsamfundet. Välkommen hit. Tackar, tackar. Ja, det har varit minst sagt mycket turer kring amorteringskravet. Vad är det som händer egentligen? Min bedömning är att vi kommer att få se ett amorteringskrav som införs. Nu har beslutsfattare, regering, riksdag och också lagrådet sagt sitt. De lämnar okej, och med det så är faktiskt alla formella hinder borta. Så vi får nog förbereda oss på att det blir ett amorteringskrav. Ja, vi har också sett att prisrusningen på bostäder har lugnat sig lite. Behöver vi då ett amorteringskrav?
Ja, det stämmer. Vi har ju sett lite avmattade prisökningar här de första månaderna. Men amorteringskravet löser egentligen inte grundproblemet, för det saknas bostäder där efterfrågan finns. Och amorteringskravet gör det möjligen dyrare. Man får betala mer, men det skapar inte fler bostäder. Men vad är fördelarna då med ett amorteringskrav, ser du? Alltså, ska man se lite allvarligt på det, så är det klart att ett amorteringskrav minskar den svenska skuldsättningen, och det är bra för vårt gemensamma bästa. För enskilda hushåll och enskilda bostadskonsumenter däremot, så känns det lite fyrkantigt. Där tycker vi att dialogen mellan banken och den enskilde konsumenten är det som egentligen ska styra hur man lägger upp det. Det är otroligt bra att spara järnet, men om man ska använda det för att amortera, det bör man resonera om med sin bank. Det här blir ju lika för alla. Och vad ser du för nackdelar då? Ja, nackdelen är ju att det inte är säkert att det är den bästa lösningen, den bästa formen av sparande. Men det finns fördelar och det finns nackdelar. Den stora nackdelen med amorteringskrav är att det möjligen inte griper an det som vi tycker är viktigt. Alltså komma igång med ökat byggande och öka rörligheten i det befintliga beståndet. Det vore jätteviktigt, och det skapar inte fler bostäder. Men vad tror du amorteringskravet kommer att påverka bostadspriserna då? Jag tror egentligen inte det, för att bankerna har ju redan haft ganska stora krav på amortering som man ställer direkt till konsumenterna. Så att jag tror vi kommer att få se ganska små förändringar där. Skillnaden vi ser, kommer att märka, det är att nu kommer det att bli lika för alla, och det kan bli lite fyrkantigt. Men om man nu går i tanken att man kanske ska köpa bostad eller sälja bostad, vad är ditt råd? Ja, det är att verkligen dels tala med banken förstås, man ska ha ett lånelöfte. Men det allra viktigaste är egentligen att ta lite höjd i sin egen ekonomi. Det är många som pekar på det, men det är också viktigt. Ha beredskap för till exempel stigande räntor. Det kommer vi att se. Vi har historiskt låga räntor nu, så att det är fler saker som påverkar än bara ett skärpt amorteringskrav. För det har många redan anpassat sig till. Tack så mycket, Ingrid Eikert, för att du kom hit. Tack så mycket. Tillhör du en av dem som funderar på att fixa den där skavanken hemma själv istället för att anlita en hantverkare nu när rotavdraget har sänkts? Då kanske du bör tänka om. Titta här. Risken är överhängande att man gör det sämre än vad en professionell hantverkare hade gjort. I värsta fall så börjar folk göra sina egna ellösningar, och det hoppas jag verkligen att de låter bli. 1 januari i år kom nya regler för rotavdraget, alltså den skattereduktion som en privatperson får för arbetskostnader när man anlitar hantverkare. Tidigare fick du dra 50% av arbetskostnaden, och nu har avdraget sänkts till 30%. Men den maximala skattereduktionen är fortfarande 50 000 kronor. Så tidigare räckte det med en arbetskostnad på 100 000 kronor för att utnyttja hela avdraget. Nu måste man upp till 167 000 kronor. Mindre arbeten blir dyrare, och det gör att folk i högre grad kommer överväga att göra det här på egen hand, eller kanske i värsta hand anlita svart arbetskraft. Och det är inte bara vi som har konstaterat det, utan det är många andra remissinstanser som säger samma sak. Ja, därmed är dagens Din ekonomi slut. Men vi är tillbaka redan nästa vecka, och då blir det åka av, för det ska handla om bilar. Och inte vilka bilar som helst, utan elbilar. Vi ställer oss bland annat frågan, hur ekonomiska är de egentligen? Missa inte det!